Max Lindborg, en av stöttespelarna i ÖSKs U19-lag. Sista träningen innan den viktiga matchen mot Assyriska. Hur är känslan i laget? Nej, den är positiv. Alla är redo för match, tycker jag. Vi har spelat väldigt mycket nu senaste tiden. Inte så mycket träningar, men ja, det känns bra. Martin Springfeldt, 17 år, ursprung Köping. Hur är det att vara här i ÖSK? Ja, det känns bra att göra det. Gjort det från början redan. Och, ja, jag trivs det. Känner du att det är en fördel eller nackdel att det blir så mycket match i både U19 och U21-serien? Eftersom vi spelar med U19 i både U21 och U19 så är det bara bra. Vi spelar ihop laget mycket bättre. Vi hittar varandra mycket bättre nu än vad vi gjorde i början av säsongen. U19-laget har ju 31 i målskillnad här på Bern Arena. Hur kommer det sig? Nej, men vi gillar att rulla boll, gör vi. Det går fort och vi gillar att gå djupled. Snabbt spel, det är vår grej. Går in i ett viktigt skede, bara med 3 matcher kvar. Hur tycker du att din egen säsong har varit? Den har varit helt okej faktiskt. Jag har fått ta en roll mer på en kant nu senaste tiden. Men det har gått bra tycker jag. Du har många assist till August Wiklund som leder interna skytteligan i U19. Är det bara din förtjänst? Nej, det är nog inte. Han måste ju stå på rätt ställe också. Han sätter bollarna i. Känner att det är centralt du bör och ska spela? Alltså jag tycker det är roligare centralt. Men nu senaste tiden har jag fått en roll på kanten där jag kan gå in på mycket boll där också. Så nej, jag kan spela både och. Du inledde säsongen som högerytter men har blivit anfallare på slutet. Var trivs du bäst? Ja, det är väl i anfallet, känner jag själv. Just i vårt spelsystem också. Kan gå mycket djup och som jag är bra på. Om du ska tippa resultat imorgon, vad vågar du ge dig på? Jag blir kross imorgon, 4-0. Imorgon, viktig match mot Assyriska. Hur går dina tankar inför matchen? Nej, men Assyriska var ett bra lag på bortaplan. Vi mötte dem och det gäller att vi gör en bra match helt enkelt. Gör det vi ska, då vinner vi. Du tillhör ju en av de snabbaste, eller du kanske är snabbast i ÖSKs U19-lag. Det ryktas som att du hävdar att du är snabbast i hela ÖSK-familjen, stämmer det? Det har jag faktiskt aldrig sagt, men kanske. Det ryktas som att du vill utmana Daniel Björnqvist som idag spelar ÖSKs A-trupp på att du faktiskt är snabbast. Vill du göra utmaningen här och nu? Utmana honom alltså? Ja, varför inte? Jag ställer upp.